stort grattis. Tack så mycket. Du säger någonting om det här laget. Det är grymt kul alltså. Alla krigar så mycket och alla, du vet, älskar varandra när vi kör. Så det är sånt grymt, tempo och allting med gubbarna. Så nu när Mikael kör, Elias och Mackan och alla, vi hejar på honom riktigt bra. Det är så kul nu när han vann alltså. Hur nervös var du under matchen? Alltså det är, man blir mer nervös att titta på tennisen och spela själv. För man har inte lika mycket kontroll, men jag har fortfarande mycket, jag tror mycket på Mikael, för jag har varit med honom så länge, så jag vet hur mycket han spelar och han kan vända såna här matcher, så det var riktigt kul.